Hej så ses gott folk, Duno här och välkommen tillbaka till en ny Roblox-video. Idag är jag i Natural Disaster Survival, alltså ska man överleva naturliga katastrofer, vilket låter helt galet. Som ni ser bakom mig just nu så är det faktiskt ett meteoritregn rätt över den här ön. Och det är på den här ön man ska överleva från olika disaster helt enkelt, alltså katastrofer. Så vi sätter väl helt enkelt igång. Okej, vi har gått upp för en liten blå trappa här och här kan man se ovanifrån och kolla vad kaos det är på den där ön. Det är också människor där nere som ni kanske kan se om man zoomar in lite och de är alltså där och överlever. Så vi måste vänta tills den här rundan är över, men just nu är det här helt galet. Okej hörni, vi har laddat in. Det här är första mappen som heter Sunny Ranch. Alltså är vi vid en lada nu och det också verkar vara silos i bakgrunden där. Det här ser ut som en riktigt trevlig map. Oj, den där grabben kör en traktor. Kolla inte det här. What? Det finns alltså bilar på det här spelet också. Det är helt otroligt. Jag ska försöka klättra upp här på taket. Jag tänker att det kan vara ett bra sätt att se vad som kommer hända. För jag är inte säker på om det står eller inte. Vi får helt enkelt lista ut det när det händer. Jag är lite som ett nyplockat blåbär. Färsk som morgondagen i det här spelet. Alltså måste jag liksom lista ut hur vi ska göra olika saker. Vi ska se när börjar alltså katastrofen. Det ska hända saker. Vi har också vänner här, till exempel Sara prinsessa och The Oled. Disaster warning. Tsunami. Get to higher ground. Alltså har vi precis fått den perfekta platsen för det här. Det är en tsunami på väg mot ön som vi måste alltså överleva. Som ni ser så står vi här på taket, vilket är perfekt. Men kolla in det här hörni. Det är en enorm våg på väg mot oss. En tsunami som ska välta hela huset och allt. Och vi måste alltså överleva. Oj, oj, oj. Det kommer närmare och närmare. Det är en väldigt sakta tsunami fast den ser väldigt hotfull ut. Kolla vad hög den är. Den måste vara typ 3 meter hög minst. Kolla in den där. Och då kan nu sveper den här hit över ön. Vi ska stå här på taket och se om vi klarar oss. Wow! Hela den drabblar ner och alla människor faller. Oh, wow! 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 Hela ladan. Wow! Okej, okej. Oh, jag står på marken. Jag har överlevt, tror jag. Jag ska lisa det. Liksom ön helt trasig. Allt är trasigt. Huset, silon. Jag ser inte ens traktorn längre. Jag antar att den har bara svupit bort med vågen. Men jag tror att vi har överlevt den galna tsunamin. Okej, survivors. Okej, jag är med i survivors. Jag överlevde. Jag fick också en badge för att jag överlevde. Så det där var alltså den första katastrofen vi överlevde. Okej, hörni. Nästa bana har laddat. Vi är nu på en byggarbetsplats. Kolla in det här. Oh, vänta. Wow. Hörrni, ser ni molnen där uppe? De sträcker ut sig över himlen. Åh nej, det är så fin dag här. Men plötsligt kommer de här enorma gråa molnen. Oj, oj, oj. Hörrni, jag tänkte också köra igång med dagens kommentar. Jag vet att jag har missat det i flera videos så jag ber om ursäkt. Jag brukar glömma bort det ibland. Men i dagens video så ska vi såklart ha dagens kommentar som kommer ifrån Sveabe Fortnite som skrev: dina thumbnails är bäst. Jag tackar så hemskt mycket för det. Det är jättekul att höra eftersom att jag arbetar väldigt hårt med mina thumbnails. Alltså, jag brukar spendera några timmar på varje thumbnail för att liksom göra det bästa. Jag kan... En tornado! Wow! Hörrni, det är en tornado i bakgrunden. Åh... Oh. Oh, oj, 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 oh, herregud. Vi får se upp så att den inte tar med oss in i vinden. Oj, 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 vänta. Kolla in det här hörni. Det är en stor truck här, kan man köra den? Oh, wow, kolla jag kör en truck. Och 112 polis sitter där uppe och styr kranen. Okej, okay, vi måste köra iväg härifrån. För nu kommer tornadon bakom oss. Vi ska se. Oh, herregud, kan vi köra här på kanten? Oh, känns lite läskigt där. Och han styr kranen. Perfekt, oh nej. Vänta, vi sitter fast på det här blocket här. Okej, tornadon är i bakgrunden och sveper runt. Oj, oj, oj. Kom igen. Okej, jag kan inte styra. Vi måste hoppa ut, hörru. Vi får lämna fordonet och fly därifrån till fot. Okej, kolla. Alla bitar bara flyger omkring i den här enorma tornadon. Om man är nära där, då slukas man säkert in i de kraftiga vindarna och bara sveps av från banan. Det här, det var helt tokigt. Och just nu verkar det som att server faktiskt håller på att lagga lite, för allt står helt stilla. Wow. Så nu är det där. Det här var helt otroligt. Alltså, hela tornadon stannade i tiden. Det bara frös. Åh, vad är det som händer? Kolla in molnen. Det är som spring... Wow! Hörrni? Jag råkade trilla av banan. Åh nej, vad knasigt. Jag bara föll rätt av. Då så jag bara klev av från kanten. Och jag överlevde tyvärr inte den rundan. Kollar vi på Tivoli? Nej, men gud, vad kul!
Det här är som ett pyttelitet tivoli mitt på ön. Det här är helt fantastiskt. Vilken åktur vill jag åka? Jag vill åka i den här båten. Kolla in det här stället. The Ollie är också här. Ska vi sätta oss ner tillsammans och åka den här åkturen? Kommer den köra kanske? Ja, kolla! Vi åker med båtåkturen. Vad roligt. Och sen är det också fritt fall i bakgrunden. Och det är också, kolla, en liten karusell där borta. Den borde vi också gå och prova på. Jag är rädd dock att hela tivolit kommer förstöras snart av en katastrof. Och det vore inte alls bra. Eld! Åh nej, det brinner! Vänta, hörni, popcornen bränns här borta. Och jag tror att det här kommer spridas. Vi borde hålla oss borta från det här popcornståndet. Kolla, hela popcornstället, det brinner. Wow! Åh, hörni, akta, marken brinner. Okej, vi ska gå till den här karusellen och åka. Oh, vi åker på den här och i bakgrunden nu så brinner hela Tivoli ner till grunden. Det här är ju absolut inte bra, men det är kul att åka på Tivoli. Åh nej, elden sprids mot... Åh nej! Åh, hörni, hela karusellen kommer att brinna. Den brinner. Jag borde antagligen hoppa av innan jag bränns. Åh, herregud. Det här är en riktig obekväm naturkatastrof. Allt brinner ner. Åh nej, kolla. Hela karusellen brinner. Och det är en person som sitter där inne också. Och den har stannat. Vad ska vi göra? Jag tror jag klättrar upp här på. Vi ska se. Jag vill klättra upp på den här fritt fall-åkturen och se om vi kan klättra upp utan att bränna oss. Vi ska se. Kolla, hela tivolit har bränts ner. Åh nej, vad synd. Det var så kul på tivolit. Och nu brinner allt, kolla. Och nu brinner också skeppet som vi åkte tidigare. Åh, där är hela tivolit brinner ner. I alla fall det, vi överlevde. Och som tur är så är det bara ett spel, så det gör ju absolut inget att det brändes ner i alla fall. Det är Tivoli-dags ännu en runda, vad kul att vi får åka här igen. Okej, jag ska gå tillbaka till båten. Wow, kolla in det där. Det gjorde nästan en helt varv. Vad galet, kan vi köra sådär igen, är du snäll? Det där vore helt otroligt. Åh nej, nu kommer läskiga molnet över hela Tivoli igen. Jag hoppas inte det ska bli lika dåligt som förra gången då allt brändes ner till grunden. Wow! Vi åker med här i båten. Och jag måste också tacka dig, The Oled, för att du köpte min hoodie. Min Duno hoodie, det är så den heter. Det är helt otroligt, tack så hemskt mycket för att du köpte den. Tornado! Åh nej! Hela karusellen och hela det där gick bara sönder direkt. Och nu åker den rätt mot båten också. Ja, det är en vägg här. Det är en vägg, vi måste flytta oss. Kom igen, spring allesammans, spring! Jag springer ut från... Wow! Hela det här blocket försökte mosa mig. Vi ska hoppa upp här på taket. Det verkar faktiskt som båten har överlevt, även fast tornadon är helt galen i bakgrunden. Jag vill hoppa på här igen, snälla, kan jag få åka med när den åker så här vilt och galet? Den liksom åker hela vägen upp, det vore helt otroligt att få åka då. Den där personen har tappat sina armar, stackarn! Det heter också risk, så den har väl tagit en risk. Åh nej, tornadon kommer, hörni! Tornadon kommer! Åh, det här är helt galet! Tornadon är jätteläskig, den slukar hela båten i en sekund. Ja, det är inte mycket kvar av Tivoli. Det är en liten stol här, eller fyra, det är liksom en bänkrad från fritt fall och turen. Men allt annat verkar vara helt förstört redan. Dock så är mina vänner överlevt tillsammans med mig hittills, så jag tror... Någon ramlar precis ner där uppifrån. Okej, det är inte bra. Ja, vi sitter bara här och chillar med en enorm tornado i bakgrunden. Jag tror faktiskt att vi kommer klara oss och det verkar som att vi har överlevt ännu en naturkatastrof. Det kommer! Super! Om inte något händer. Men det verkar som att det går helt perfekt för stunden. Så där är survivors, vi har överlevt denna runda. Jag är väldigt nöjd. Nej men kolla här, det är reklam för försäkring. För vad som helst ska ju hända. Speciellt i det här spelet där det blir helt kaos med naturkatastrofen. Wow. Det här måste vara den coolaste banan hittills. Det är en raket. En hel rymdraket. Vi ska alltså åka till månen. Jag undrar faktiskt om man kan åka med raketen. Det vore helt otroligt. Vi ska klättra upp här. Wow. Och så ska vi se om man kan stiga ombord på den här rymdfarkosten. Det vore ju helt otroligt att fly härifrån. För inte nog med att du antagligen överlever från natur... Wow! Jag trillade ner när raketen startades. Wow, kolla in den där elden! Åh, vi får väl kolla på när den flyger härifrån istället. Jag hade inte alls med. Alltså, hela den där saken man skulle gå ut på föll ner när jag gick på den och så dog jag direkt. Wow, vulkanen har exploderat och det flyger massa lava, magma och allt sånt däremellan rätt ner. Wow, det flyger nästan mot mig till och med. Kolla in det där. Och hela banan och raketen kommer antagligen bli träffad av lavan och förstörd.
Raketen avfyras. Wow, åh nej, den åker ner i havet. Åh, vilken katastrof. Vulkanen gjorde antagligen så det blev jordbävning och lava och allt sånt där. Och raketen föll rätt ner till havets botten istället. Åh nej, vi ska avsluta dagens video här av att ha överlevt lite naturkatastrofer i Natural Disaster Survival. Det här spelet var helt otroligt. Än en gång, tack så hemskt mycket för all support, hörni. Vi har redan nått 800 prenumeranter. Det är helt galet. Tack så hemskt mycket för alla kommentarer, allting. Ni är alla så fina personer. Jag älskar er allesammans så himla mycket. Om ni tyckte om dagens video, glöm gärna inte att lämna en like nedanför. Och hörni, glöm inte att prenumerera och klicka på ringklockan så att ni inte missar någon av mina framtida videos. Så hörs vi i nästa. Hejdå!